Vi har fått sällskap av Gunilla Andersson, för nu är det ju dags att skrapa Triss. Hur står det till? Jo, det är bra. Vad härligt att ha dig här. Det är du och dina döttrar som är här, men maken har vågat sig inte hit. Nej. Nej. Vi får hoppas att han sitter hemma och tittar i alla fall. Ja, det gör han. Och håller tummarna. Ja. Mm. Men ni skrapade fram låten tillsammans? Ja. Mm. Vad ska ni göra med pengarna då? Har ni funderat på det? Det beror på hur mycket det blir. Mm. Mm. Blir det lägsta som vi räknar med så blir det väl att förgylla julen lite och ja. Lite resa eller något kanske. Lite guldkant. Det är intressant. Ja. Du, innan vi satte igång här nu så räknade du här och så satte du en lott längst fram. Var någon särskild strategi? Ja, vi kom fram till att vi skulle ha nummer 4 och då tog vi den. Nummer 4? Ja. Som nu är nummer 1. Varsågod. Ja, precis. Varsågod och skrapa, Gunilla. Så hoppas vi på mycket kosing inför julen. Precis. Mm. Börja längst ner där. 100 000 på första. Det är från Bor Motala. Ja. Det är fantastiskt fint Motala tycker jag. Ja. 500 000 och där kom den där liten här igen, va? Ja. Och 5 miljoner. Du har spridda skurar här nu. Det kan gå precis hur som helst, va? Precis. Oj, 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 oj. Nu blir det ju spännande. På riktigt. Och du får skrapa ordentligt där så vi ser. Just det. 2 på 250, 2 på 5 miljoner. Då har jag koll, Anders. Ja, jag har koll här. Mm. Jag tycker alltid det här är spännande sådär. Ja. Det är jättespännande. Så nu ska vi se. 2 på 100 000 här. 2 på 500 000 såklart. Okej, nu är det på sista här då. 100 000. Ja. Ja. Men det är inte så illa det heller. Nej, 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 nej. Jag räknar inte med mer. Nej. Men det blir ju rejäl guldkamp på det här julbordet. Ja. Vad härligt. Grattis till dig och maken och familjen. Tack så mycket. Och ha en riktigt härlig jul. Ja, tack.